Titta, en spänn. Börjar till 1 miljon. Det är dumt att den ligger där, men den kan ju ligga i bilen istället. Ser lite rolig ut. Jag vet inte vad som har hänt med lillebror. Han har fått anorexia, tror jag. Kungen. Nu får kungen skynda sig till skolan, annars blir han sen, tror jag. Kungen ska inte till skolan. Kom nu. Nu går vi. Det är lite roligt där. Jag vet inte om ni såg att jag böjde mig ner, för jag glömde just stänga av kameran. Men bredvid bilen så låg det en 20. Alldeles blöt och alldeles... ja, jag vet inte. Pinnig, kan man säga. Men tack för 20 spänn. Ska man köpa triss idag kanske? Då var barnen lämnade. Så nu ska vi gå hem. Vad ska vi hemma då? Ska vi sova? Jag tror du sover klart eller? Det är skönt att sova. Titta, en spänn. Börjar till 1 miljon. Det är dumt att den ligger där, men den kan ju ligga i bilen istället. Jag går ändå förbi den. Ligger fler burkar där, så då kan jag ta den. Ska panta den en gång, kanske jag kan få en hel ny burk istället. Som är full. Vad vet jag. Tycker man kan koppla in vårat fiber nu? Vår fina snöfamilj. Ja. Jag sa det förut liksom. Det känns som att de har fått anorexia eller någonting. Men du och jag är ju fortfarande stabbiga. Klockan är snart 2 och jag börjar jobbet. Jag har min matlåda och ja, börjar klockan 2. Det sa jag nog. Det är så kul liksom. Klockan är stort sett bara 2 och jag har redan börjat mörkna. Vad har hänt annars då sen vi kom hem? Det har inte hänt så mycket. Jag tog 2 timmars vila. Jag somnade. Och det var jätteskönt. Det var jätteskönt. Och sen redigerade jag vloggen också. Så att då var den klar, så att då har jag laddat upp den. Det tråkiga är att vårt nät hemma bara krånglar väldigt mycket. Så att så fort man ska lägga upp någonting så säger den liksom att det ska ta typ 16 timmar att ladda upp någonting. Vilket är väldigt, väldigt mycket. Men så fort man hoppar över till 4G, då tar det bara 4 eller 5, 6 minuter. Så att någonting har ju hänt liksom. Och det har varit så i flera dagar. Och det är kul liksom att jag ska behöva slösa upp all min surf på telefonen bara för att kunna lägga upp min vlogg. Och den ligger på 1080. Så att vloggarna på 10 minuter ligger kanske på den giggen. Så jag är ganska glad att jag har 20 gig surf varje månad. Och jag har ju fått gjort det några gånger nu, så att jag vet inte hur mycket jag har kvar. Så jag får kolla det om en liten stund. Nu kilar vi in och jobbar. Så vi hörs sen. Tjo! Ja, nu slutar jobbet och nu är vi på väg hem. Ja, nu ska det bli skönt att vara ledigt 3 dagar. Hoppas jag i alla fall. Får se då. Jag jobbar extra på söndags. Så att, ja, det ska bli skönt. Nu ska vara ledigt 3 dagar.
Så vi tar och chillar ut. Det ska tydligen vara väldigt halt ute. Det får vi väl se. Så stängdes inte dörren ordentligt. Hon sa att det kunde vara lite småhalt ute de som jobbade natt. Men jag tycker mest att det ser dimmigt ut. Ja, vi syns snart. Jag vet inte om det syns så bra, men det är rätt dimmigt alltså. Om man tittar mot lamporna så där. Mm. Det är inte direkt som att få någon bra skärpa på lyset liksom. Va? Ja. Ah, ja. Jag ser om det är någonting kvar utav våra snögubbar. Då. Nu syns kanske inte det så bra, men... Åh, jäklar. De står kvar i alla fall. Men kolla här. Det syns inte så bra, men det finns ingen snö överhuvudtaget på marken förutom att komma här och titta där. Vad smal det blivit. Va? Ah, det är banta. Vad är du då? Huvud sitter kvar i alla fall, men... Alien. Ja, ah, du då? Du har tappat ditt huvud. Ah, ja. Då går vi in. Ja, ni såg ju vad jag gjorde när jag kom hem. Jag har ju spelat Overwatch mer eller mindre. Och det är lite kul för det släpptes en ny karaktär, det var ny game modes och ny bana och grejer. Så det var riktigt, riktigt roligt att spela ikväll. Så det är väl mer eller mindre det som har hänt. Jag kom hem. Barnen sov ju som sagt. Det är det tråkiga med att jobba kväll. Det blir liksom inte så mycket med barnen. Det är lite trist. Hur som helst så är det dags att sova. Klockan har varit lite mycket. Klockan är ungefär 1:30. Så att det är dags att hoppa i säng. Och ja. Det vart inte så mycket filmat idag. Och det är lite trist. Men jag kanske får mina Gamebit skruvnycklar imorgon. Så då kanske vi kan byta kretskortet i Gamegearen så vi kan få ljud. Det ser jag fram emot i alla fall. Hur som helst så är det dags att hoppa i säng. Tack för att ni tittade och häng med imorgon. Ha det bra. Hej då. Det var en stor säck potatis det här. Nu ska jag komma däremellan då.